två, ett, tryck. Så. 8. Waiting for battle 28. Nu är vi på väg. Joining session. Båda gott. Ja. Vi fick Stockholm. Stockholm också. Domination Sweden. Ja, söder fick vi. Jävligt fattande. Yes! Det är någonting som är fel med mitt spel, jag säger det. Jag kan inte vara squadleader. Ta vänster och gå mot C då. Uppfattat. Vad händer nu då? Typ. Waiting for data från nu så. Spectator. Vad sa vi? Vänster C brukar vi köra. Ja, vänster C. Fast vi är så många så vi skulle kunna dela upp oss. Så att vi... Vänstern och centern tillsammans. Ja, jag är baka. Så vi kör mot Cesar. Ja, ja. Ah, jag ser skogsmård. Jag ser skogsmård. Hej häst. Flytta på dig, lillkillen. Jag ska fram här. Där har vi majoren i alla fall. Ja, oh, där faller det. Du är allt som vanligt igen. Jag kunde köra ner en liten. Konvojkörning här nu. Hästar först. Men du är inte häst, du är kock. Det har jag sett på TV. Har ni börjat en ny match? Ja, nu får du släppa fan, hästar! Du trycker in mig mot... Jag skulle säga... Ja, de börjar en ny. Jag skulle säga åt dem att vänta, men jag hade råkat mjuta micken. Ja. Amatör! Fuck you, vattenpost! Fuck you, staket! Fuck you, staket! Fuck you, staket! Kör inte framför långt! Fuck you, Panzer 38-10A! Var det den? Framför mig! Skogsmård! Jaha. Vad var det, vad gjorde jag? Körde in i mig. Det finns en repor i färgen. Sack. Se upp, vi har en fientlig stridsvagn till vänster. Så gör han det igen! Ja. Den är död. Han är borta. Ja. Bra. Wow, okej, det var du som sköt på någonting. Vad sköt du på? Ska vi göra en... Vi har en stridsvagn uppe till höger. En Panzer 38 TA. Uppfattat, ska vi lansera på den. B? Hjälp, den skjuter på mig. Slog ut min laddare så jag tar jättegärna hjälp här. Ja. Stå hjälp, inte framför kommer... mig, skogsmård. Jag kan inte skjuta, tack. Så var mycket bättre. Skogsmård ställer bara till med problem idag, ser jag. Förlåt. Så, förlåt, jag ska sluta mobba dig nu. Han är här ändå. Hit! Taget är nedkämpad! Yes. Kill assist. Bra. Ska vi pusha mot Bravo då? Hur kör du? Till sotten, ja. Bäverhyddan nästa. Skogsmård tog med sig en bom, såg jag. Alla stridsvagnar, Bertil. Jag är inte dig. Hör kung och fosterland. Han jag lägger en artilleri. Men skogsmård, hur kan du vara i vägen hela tiden? Wow, stridsvagn! Critical hit, T-25. Nedkämpad! Bra. Snyggt. Fuck you, parkbänk. Fuck you, stenpelare och stridsvagn. Finns fiende på Bertil? Japp, jag försöker köra runt. Jag följer efter skogsmård här, för han är alltid i väg i fallet, så det borde han vara för fienden också. Det är en rimlig tanke, ja. För det blir inte jag beskjutet i alla fall. Och det är en T26, fan! Det var fel håll. Jag upptäckte inte det var en T26 och en... Fast fan, hur många bakerier och ateljén det finns här. F-42. Har vi svält på Bravo? Mattias spårvagnsspåren. Har precis respawnat. Jag tog på Bravo. Jag är på väg in mot Bravo. Någonting finns det där. Ja, det finns någonting åt söder håll som är... Nej, jag erövrar Bravo nu. Så då är det uppenbarligen inte någonting på själva punkten. Men det finns... Finns det T26 här? Ja, jag ser den. Ja, träffad. Jag fortsätter in mot Bravo och tar punkten då. Där! FM42! Nedkämpad! Snyggt! Hästar äger upp! Stridsvagnsnamn alltså! Target destroyed på T26!
Mm. Oh, hej, vi får en fire. Oh shit, jag ber mig mot. Ser under attack, så att... Ja. Vi får ju be oss tillbaka då. Uppfattat. Tillbaka till Charlie. Vart är... Jag vill faktiskt se en stora vaktavdelning. Ta det eld okänt. Det finns en hostile på Bravo. Det finns en hostile på Bravo. En hostile på Bertil, jag kommer. T26, han var bakom oss hela tiden. Ja, det var här. Vart där han? Där. Där. Skjut! Skitkall hit på honom. Skjut igen! Han brinner. Ja, jag måste ladda om och min laddare är död. Så, hur går det, Niklas? Jag står på C, men det var en BT5. Jag är död. Jag hoppar in i en luftvärnsvagn. Där var den. Nu är vi mot C då. Ska vi ha tillbaka den ordentligt först? Ja, det hinner vi. Wow! Det är en Panzer 35T här. Den brinner. Förstärkning på väg. Luftkanonvagn på väg till fronten. Ja, kan man kan skjuta han inte, eller? Nej. Var är han? Jag har ett band på att ta till mig. Kan någon hjälpa mig att reparera så? Target destroyed. Var är han då? Han var där, men... Jag vet inte vart de har tagit vägen. Supporting fire. Så han, han är där nu. Där, jag ser honom. Jag lägger en artillerisalva på honom. Ja. Gör så. Jag är på väg upp mot er. 1343, som jag ser någonstans i närheten. Om du gasar förbi och den är så, precis över de tre. Så borde han... Nej, det var inte rätt lösning. Som utanför till väster. Ah, förlåt mig. Det är inte BT5 i Slottsparken. Min tanke där, Vincent, var att du skulle gasa förbi honom i högsta hastighet. Ja, det var samma tanke. Det hade jag inte rimligt. På den tror jag var en byggstånd i vägen. Kritikal hit. Ja. vi håller BT5 nere. Så det var en skitbra tanke. Jag körde också rakt. Ja, den är på väg åt mitt håll. BT5. I'm on fire. Bakom mig finns det ett M1340. Jag ser den. Jag har... Jonathan. Satt en krit i den. Hjälpte inte. Jag är fullständigt jättedöd. Hej då. Ja. Ska se om jag kan göra något åt det. Fuck you, till lyktstolpe och telefonhytt. Jag plockar en Panzerkampwagen 2. Target on damage, vad fan. Hit på, jag stoppade en M2A4 här då. Critical hit på den. Critical hit, kill assist, I was hit. Hit, kan du stå still din jävel? Vi har en till där nästan rakt fram, bakom kullen. Jävlar. Jag är på väg mot den. Två där. Jag har inte en släckning på de två. Jag har inte en pansarvagn på väg mot A. Vänta, vad? Jävla helvete! Hur håller de på att ta C? Står inte jag inne på pulten? F! Kanske inte. Min kanon skulle skada. Jag tycker det ser ut som att jag står inne i cirkeln. Nu kommer både LVTA1 och M22 nära. Ah, där är min kanongången. Fan. Target destroy! Det var en jävel här. Som jag inte såg för dimman. Och han skjuter sönder den. A13. Mark 19 iväg. Panzer 3 igen. Mark 2 befinner sig vänster om Slottsparken i en gränd. Hit! Jävlar, där brann jag! Vi måste nog avancera mot punkterna lite grann för... Oro, ja det förstår jag. Den kan få hjälp mig. Jag tar och ber mot... Viking till vänster. Klassförrädare! Ja, öppna eld! Hästen jäveln. Det menar väl landsrättare snarare än klassförrädare? Han är hästförrädare. Mm. Han är alla sorters förrädare, inklusive klassförrädare. 3 kills, 2 assists, 3 zoner capture. Oj. Kanske inte så konstigt att jag ligger i topp i laget. Ja. Var ni länge kvar? Nej, vi håller på att förlora här. Critical hit. Ja. Det som kändes så bra sen... Vet inte vad som hände. Nej, Vincent, vill du gå med i skvadronen vi har?
Jag vill göra med i Ales för det. Det är en annan. Alltså själv, nej alltså, det är mer som en klan. Ah, ja, det blev utslagen. Och där är matchen över. Ja. Jag ska se, vad heter det? En svensk tiger. Ja. Jaha. Hur går man med en sån? Du trycker på... community högst uppe till vänster. Sen så squadrons. Ska jag satsa på en Mark 4A MTR eller ska jag satsa på en Valentine Mark 1? Vilken som? Vänta lite, jag behöver fixa en sån. Och så kan man squadron search så kan man söka. En svensk tiger och håller käften. Håller truten. Ja, sak samma. Bara ett av dem är applied. Ett ordskämt. Ja, det är bra. Approved. Bara ett? Ja, käften och truten. Är alla redo? Ja, alltså, redo. Den ena håller en käke och den andra en fågel. Så att... Ja, precis. Då är det ett djur. Jag verkar inte kunna ge... Kan man bara ha fyra stridsvagnar åt gången? Nej, men du måste ha fler crews om du ska ha fler. Ja, men jag har en crew, men jag kan inte ge den min nya pansarjägare av någon konstig anledning. Nej, om du tycker på research så tar du där just, och så... Just det, jag behöver trycka order först, så var det. Ja. Men pansarjägare 1.7. Vi ska bara köra 1.3. Mm. Ja. Så du får inte ha den med. Okej, då tar jag bort den. Denton håller dig. Jag är här på membership. Jag är redo, tror jag. Ja. Så. Yes, jag är redo. Alla är redo. Ja, vi är redo här. Jag kan ta välja research for squadron vehicle. Ska jag köra på en båt då? Kör på vilken du vill om du ska köra alla sorter. Vi valde stridsvagnar allihopa för vi föredrar stridsvagnar. Jag kan välja med flygplan och... M901 valde vi. Nej, jag kan välja en M901. Så, fine. Okej. Då. Okej, alla är redo? Ja, redo. Ja. Redo. 3, 2, 1. Tryck. Kör. Så. Join. Meeting for battle 45. Joining. Aj då. Domination Cuban. Cuban. Bajsspel. Vi har inte kommit in i något ännu. Nu kommer vi in. Nu kommer vi in. Vi kommer inte på väg in än. Vad kommer en... Kuban. Domination Kuban. Domination Kuban. Du kan sen starta... Kan bli samma spel för oss två. Mm, vi startar... Nu är vi på väg in. Vi startar nere. Det var inte samma spel. Okej. Okay. Domination Kuban. Vi startar nere. Vi kör nere. Kör mot C. Ja. Kan jag tycka. Mot C. Nere och C för oss också. Nere och C. Blir mindre förvirring. Ja. Förutom när vi ropar ut stridsvagnar så uppenbarligen inte finns. Ja, nej, vi hamnar helt olika matcher. Nej, jag ser inte alls hur det här kan vara. Nej, jag såg inte att du var där bak. Jag tänkte att jag stannade till lite på någon annan del. Vi har bet biss i vårt team. Trevligt. Att där var Adlen. Det ska vara stridsvagn. Vagn. Då blir semestern fin och lugn. Det ska vara stridsvagn. Det var stridsvagn. Fem minuter Polen, fem minuter Belgien, fem minuter Danmark, fem minuter Frankrike. Man ska ha stridsvagn. Så fel. Då kan man bara köra på. Man ska ha stridsvagn. 47 minuter Ryssland, sen blir det jävligt kallt. Man ska ha stridsvagn. Vi vet i alla fall vilken låttext vi ska publicera för nästa vecka. BT5-arna skjuter på någonting. Jag är lite nervös. Alltså, skjut på Shihan. Om du kan. Är det jag som är... Ja. Ha! Jag gillar att man kan skjuta igenom en ljus här. The fuck? Du
finns någon. Siktar på vakttornen som uppenbarligen är gulag. Shihan är död. Ja, död kan du. Finns en Panzer 38 bakom husen här. Shihan dödade mig. Längs med vägen. Ah, oh, fuck. Det är jag många som inte fattar att en skogsbord. En K9 här. Jag ser honom. Target is destroyed. Jag ska se om jag inte kan flanka. Jag är skitlängd. Där, jag har honom. Jag har hans polare. Någon måste skjuta den där Panzer 3B, annars kommer han skjuta. Fiskal hit. Nej, tack. Det står en Panzer 2C där på target sidan. Destroyed. Nästa, Panzerjäger 1. Nice. Var? Bakom huset. Var det inte, det de som inte fick vara med? Nej, så alltså de kan, när vi har ett team, så kan de ha tagit destroy på pansjägen. Jag kallar det fuskarsel. Om du tar en 1.7 kan du hamna i strid med 2.7. Ja, ah, jag förstår. Så att allting kan alltid vara plus 1, minus 1. På det du själv har. Eftersom vi vill vara snälla mot nybörjare, där jag själv ingår, så kör ni max 1.3. Ja. Istället för 2.3, vilket jag hade föredragit. Rest är något. Okej, du har redan tagit hand om det, right? Supermega hästar. Ja. Vad säger som att vi börjar rensa upp den där, de där tre där norr om C? Ja. Jag håller på med det. Jag la en artillerisalva på kullen där det står en och gömmer sig. Critical hit. Ska jag se. Flygare skydd, flygare skydd. Hit. Ska vi röra oss på favor? Oh fuck. Det kommer en stridsvagn M31 till höger om dig, Vincent. Till höger? Ja, från deras spår. Men det blir jag skjuta klara. Critical hit på den. Alltså, vad gör du? Target destroyed. Tack, nice. Nej. Nu alltså, dog du är ju en bra distraktion för mig, men... Men nu står det en jasminkrok framför mig. Så, sen. Ja, target destroyed. Vad gör du? Panzer 35T. Ivan, kan jag få lite hjälp uppe? Det här rena bödlarnas har en stridsvagn i bil, för guds skull. Vi kan få sådana på skuld. Bara dra ut mig åt sidan, eller vad? Trevligt att ha vi ett viss framför. Flygare! Tack så mycket. Det räcker. Vad är ett viss för typ av stridsvagn? Det är en fransk tung stridsvagn. Den är väldigt tung. Den är lite jobbig att penetrera. Ja, så det går ganska... Ja, killa fisk. Yes. Det är inte väldigt jobbigt, det är väldigt... Fuck destroyed för dig. Nu tog de A där, såg ni. Hästar och... Ja. Ja, det har de ju jobbat på hela tiden. De kommer ju här hela tiden. Vi har bara en vagn där. Det är två till längre bak. Wow. Ah, fuck, det blev utslagen. Så att... Jag har en AB-41 och en Panzer 35T här. Jag tar dem igenom oss B, för vi måste ju faktiskt ta punkter. Citerat, tror jag också mot B så fort jag har... Spitfire i backen! Något supermega, ska vi ta oss mot B? Ja, jag ska punkter. Bara se om jag kan ta den här AB-41 också. Du, det är bara ramlar in folk här, som sagt. Ja, nej. Jag är död nu. En 3 kills är en assist bra ändå. Ha! Sure, ska vi nu träffa på 1,22 kilometers håll? Det är en damage nu då. Ja. Vad fan har du gjort för att kunna skjuta på sånt avstånd? Sikta, hoppas. Ja. Ungefär så. Alltså det finns ju grejer man kan uppgradera på stridsvagnen och på besättningen som ser saker på längre håll. Och man kan uppgradera radion så kommer de också ha... Hit! Okej, jag mannar vid B. Jag har vält! Jag kör mot C. Man kan se vad de andra har sett. Jag har
väldigt tidsamt här. Vart är du? Är du bakom mig eller? Runt C. Jag är inte nära er. Jag är vid passet vid C. Hit. Critical hit. Ja, jag får väl försöka hjälpa dig. Ungefär en halv kilometer bort i passet över... Jag ser vart du är. Ja. Annars ska jag hoppa in i ett flygplan tillfälligt. Ja, nu är jag ganska nära dig så. Kappa av igen. Jag hoppar in i ett flygplan så länge då, så kan du bärga mig länge. Jag har skött sönder ratten för mig. Hurricane! Nu när vi tagit B tillbaka mot C, för det ser ut som att de har vagnar där. Ja, du hör dem. Jag har precis lagt artilleri på punkten också. Snyggt! Där var en ABA. Vad möter du för något ni var då? Tre flygare! 26 med skytt levande. Jag la ytterligare artilleri på C. Ja, destroyed! Hur har du lyckats välta här? Ramlade ner från kullen. Min driver är död. Jag sitter lite still. Jag uppvisar mina flygkunskaper för fiendens flyg. Den här F2 kommer dö. Fiende flyg nedkämpat. Jag täcker det. T26. Neutraliserat. Safe and sound fighter. Nu men de har jag en M1340 som lyckades mobilisera mig här. Pansar jag sitter dåligt till. Ja, och det var pansar 3. Nej, C. Jag fick spö av deras AC-41. Ja. Sjöutslaget. Jag är på väg mot C. Det här går inte så bra. Jag ligger hack i helgen. Det sista... Det här känns som att det går ganska bra faktiskt. Jag menar, vad Adlet försöker bärga mig. Så håll ni se där borta. Nu verkar de i alla fall fattat att de kan hålla B där så. Jo. Ledsen, Mon Adler. Vinner alla sina matcher, är det några som får spö? Vi vann vår. Okej. Våran match är rätt jämn just nu. Hostiles på A. Var nog A. Kom igen då! Det kan inte vara bekvämt att sitta i den här stridsvagnen alltså. Nice. Där har vi det. Ska jag testa att knuffa dig istället? You're gonna huff and puff. Men nu har vi ganska dåligt med vagnar på B. Vi har bara en vagn där. Oh, vi behöver dock kolla CS. Så att de inte tar den. Ja, så är frågan. Det finns en liten kulle där uppe. Försök att få med över den då. Det är någon jävel som står precis vid den överspånen. Om också. Du vet vilken jag menar. Mm, det är det jag tänkte. Nu har vi inga vagnar på B. Nej. Kanske ska be oss dit då. Ja, problemet är du att du kan köra dit lämna... så kan jag spåna ett flygplan annars hade. Jag kör mot B. Kör mot B så tar jag ett flygplan där. Vi görs på det viset. Det är satt in artilleri mot B. Vi vann så det spelar ingen roll. Det gör jag med.